Det är kvejten. Det här megahugget, Henke, ska du fan med upp med. Nu är det fan dags efter 4 jävla gånger. Oh, han vill inte. Nej. Kan man ställa sig lite försiktigt här? Håll i linan, det gör jag. Akta min... Ja, jag ska bara... Har du mycket lina kvar, eller? Ja. Ja, men är den snart uppe, eller? Vad är det för lina du sitter på? Det är 0,60 eller? 0,50 sitter du på den. Kom igen nu, Henke. Jävlar! Fiskar ni? Oj, oj, oj. Fiskar ni något med stank? Kanske inte du då, men... Fiskar ni med stank eller inte? Ja, det är bäst. Kämpa på nu. Låt han inte få slaklina. Åh, bryt för fan! Ja, det är en helt annan känsla. Ja, jag ska inte säga. Är det jag som har gått till gymmet, Henke, eller? Och det var det jävligaste vilket hugg du fick. Ser vi en? Kommer han under båten? Det är en torsk. Ser du den? Ser du den eller? Jävlar. Där nere är han, i vattnet. Kan man spåra fram det? Nu kommer. Ska jag flytta på den? Ja. Den var fin. Yes. Oh! Oj, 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 oj. Oj. Dra in den nu för fan. Jävlar. Ja, oh, härligt. Härligt, Henke. Den där är över 10. Den där är över 10. Då har du, Henke, då satt du 2-siffrigt då. Ja, för fan. Härligt, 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 härligt. Alla har kört 2-siffrigt. Ska vi ta fort då? Fan, vad kul. Kom, Erika.